Då är det kanske en skillnad på 4-5 poäng bara. Nu ryker det på rätt bra som ni ser här i Daniels sök. Och det beror på då att lammet har åkt på de här väldigt vackra uppläggningsstockarna. Där det ligger lite kol under och fettet börjar släppa ner och då skapa lite rök under den. Så vi ser det